Hej och välkomna till Byggföretagens webbinarium AI i framtidens byggbransch. Vi ska prata om möjligheter och utmaningar. Jag heter Erik Ranängen och är bransch- och föreningsansvarig för Byggföretagen i Norrbotten. Och med mig har jag professor Ramin Karim från LTU. Ramin, vem är du? Ja, Ramin Karim, Luleå Tekniska Universitet. Jag är professor inom ett område som kallas industriell AI och e-maintenance. Tack så mycket Ramin att du kan vara med och berätta för oss om det arbete ni bedriver och det arbete vi jobbar med tillsammans här. Jag tänkte jag skulle börja med att berätta lite grann om upplägget på dagens webbinarium. Och jag tänker så att jag ska börja med att ge en kort inledning till hur det här samarbetet uppstod och varför. Och sen tänkte jag skulle lämna över till Ramin där han får berätta generellt om AI och industriell AI. Men också med fokus då på bygg- och anläggningsbranschen. Och specifikt om det projekt som vi bedriver tillsammans, AI Factory for Construction. Och även den, så att säga, offspring från det projektet som är ChatCon, det vill säga ChatGPT fast för bygg- och anläggningsbranschen. Och på slutet så tänkte jag att jag kommer tillbaks och att jag tillsammans med Ramin berättar om den fortsättning vi ser där vi, det initiativ jag har bildat som heter Intelligent Construction. Så det är planen för dagens webbinarium. Och bakgrunden till vårt samarbete så kan man säga att jag har jobbat 5 år för byggföretagen och för det har jag jobbat i byggbranschen som vd för ett byggbolag. Och jag har ju sett med egna ögon hur platsledningens roll är ganska tuff. Det är ett jätteroligt jobb, ett spännande jobb, men det kan också vara ett ganska tufft och svårt arbete. Man ska ju kunna otroligt mycket saker, man ska ju kunna kundens beställning, man ska kunna byggstandard, man ska kunna kollektivavtal, svensk lagstiftning, man ska kunna ekonomisk uppföljning och tidrapportering och man ska vara stresstålig och man ska klara av att knacka på dörren och lastbilar prutar under och de ska lasta gods. Så en duktig platsledning kan ju vara det som man avgör om det blir ett fiasko eller succé av byggprojektet. Och det har vi sett också i den forskning som bland annat LTU bedriver. Vi har ju jobbat mycket med LTU i många sammanhang och sett det också i forskningen. Och jag har tänkt att ny teknik och nya hjälpmedel, jag har ju sett i andra branscher hur det kan hjälpa till. Och jag har tänkt att det här borde vi i bygg- och anläggningsbranschen också kunna få hjälp av. Och med de tankarna i huvudet så läste jag en artikel om professor Ramin Karim som bedrev en världsledande industriell AI-forskning. Han jobbar mycket med gruvbranschen, järnväg, flyg och bilindustrin. Jag tänkte att här finns det ju saker som borde kunna vara oss närbesläktade. Jag tänker gruvbranschen och järnvägsbranschen är sådana som vi jobbar mycket med till exempel. Så att jag kontaktade Ramin och presenterade mig och de tankar jag hade ungefär så som jag beskrivit det för er. Och Ramin sa att vad bra att du ringer Erik för vi har tänkt mycket på bygg- och anläggningsbranschen. De jobbar ju med gruvor och järnväg och flyg och bilindustrin som sagt. Men det som nu kommer till det är då byggbranschen. Det vi också gjorde var att vi kopplade an till den världsledande forskning som LTU bedriver inom industriellt och hållbart byggande. Det vill säga byggproduktionsteknik. Det får på bilden som ni ser här symboliseras av Kajsa Simo på industriellt och hållbart byggande. Och när vi kopplade ihop de här olika delarna tillsammans med våran bransch. Men också tillsammans med de här stora omställningarna som sker i norra Sverige så känner vi att det här var ju någonting lite större på spåren kan man säga. Och det har då utmynnat det vi kallar Intelligent Construction som jag kommer att komma tillbaka till tillsammans med Ramin Karim på slutet. Då. Men lite andra ingångsparametrar för våran bransch, ni känner säkert väl till dem men jag tar dem i alla fall. Och det är att bygg- och anläggningsbranschen är ju en stor och viktig bransch. Vi står för 11% av Sveriges BNP och vi är ju samhällsbyggare som möjliggör för andra att göra stora satsningar. Vi är ju först ut på banan. Tar man de här industrisatsningarna i norra Sverige så innan det kan produceras någon stål i Boden så är ju våra medlemsföretag där och bygger den infrastruktur man behöver i form av vägar och järnvägar och industrihallar och annat. Vi som bransch har ju en betydande miljöpåverkan och vill ju minska vår påverkan. Vi har ju också ett problem är att vår effektivitet utvecklas långsamt. Jag skulle vilja kunna säga på samma sätt som de som jobbar i stålbranschen och gruvbranschen att vi gör dubbelt så mycket på hälften så många jämfört med för 10, 15, 20 år sedan. Men det kan ju inte jag säga med gott samvete. Vi gör ungefär lika mycket idag som vi gjorde för ett antal år sedan.
Nu sker ju en stor grön omställning här uppe i norra Sverige och det är ju jättebra för oss och vår bransch. Vi kommer få mycket beställningar, men vi kommer också få mycket krav på oss med den här gröna omställningen. Och vi vill ju också vara en del av den här omställningen. Vi ser att med alla de här miljarderna som ska investeras kommer vi att behöva bygga dubbelt så mycket kommande 20 år jämfört med vad vi gör idag. Och då ska ni veta att vi har ju redan nu högt tryck. Så att vi som bransch har ju en del saker som vi behöver jobba helt annorlunda för att klara av. Och då är ju det här med satsning på ny teknik, framväxande teknologier och AI, saker som kan vara med och bidra i allra högsta grad. Så det är också en bakgrund att ha med sig. Men med det sagt tänkte jag lämna över till dig, Ramin, så får du berätta om det arbete som ni bedriver och det arbete som vi driver tillsammans. Så varsågod, Ramin. Tack så mycket Erik, tack för ordet. Jag kommer som Erik nämnde tidigare att fokusera lite mer på det här projektet som jag för ungefär 3 år sedan Erik tog initiativet till. Och jag kommer innan jag går till projektet berätta vår syn på digitalisering och industriell AI då. Lite mer om mig själv. Jag har bakgrund inom det vi kallar data science och computer science. Jag har disputerat inom driftunderhållsteknik och jobbat ett antal år inom akademin, men innan det så jobbade jag inom industrin. Och det är lite kort om forskningen som har blivit uppmärksammat på IVAs 100-lista 2 år. Det har även haft möjligheten att knoppa av en del resultat från vår forskning i form av en kommersiell verksamhet då. Lite kort om universitetet som sådant. LTU består av 4 campusar från Kiruna ner till Skellefteå. Och den största campusen finns förstås i Luleå, där har vi de flesta tekniska ämnena. Vi har rymdforskningen i Kiruna, vi har trä i Skellefteå och i Piteå har vi konstämnena då. Tittar på den forskning som vi bedriver där inom AI-området då, så brukar vi säga att vår forskning bidrar till att effektivisera och det vi kallar asset management genom att titta både på riskhantering och livscykelperspektivet då. Och för att kunna göra det här på ett bra sätt så kombinerar vi forskningen inom AI tillsammans med det vi kallar systemtänkandet då. Sen är det förstås en hel del av vår forskning handlar om analyser då. Det är mycket så att säga för att kunna tillhandahålla beslutsunderlag självklart, men inte bara beslutsunderlag, men även fatta beslut. Så vi pratar om beslutsautomation inom industrin då. Och där är AI och AI-relaterad teknologi en viktig komponent då. Att kan vi automatisera beslutsfattandet? Och kan vi basera våra beslut på fakta istället för magkänsla, så finns det större möjligheter att fatta korrekta beslut. Och för att kunna göra det förstås, tillgång till data och datainsamling och databearbetning är viktiga komponenter. Men det är inte bara data som vi baserar våra analyser på, utan det finns en hel del saker som kan analyseras med hjälp av det vi kallar fysikaliska modeller, alltså saker och ting som kan beskrivas av naturlagarna utan att behöva ha sensorer som levererar data till oss då. Så att vi kombinerar de här två olika angreppssätten för att generera beslut och beslutsstöd till olika industriella sammanhang då. De industriella sammanhanget som det nämndes tidigare här är inom olika industrier. Så vi har idag projekt inom järnväg, vi har inom gruvbranschen, vi jobbar med flyget och försvarsmakten. Vi har en hel del projekt med kopplingar till klimat och klimatanpassning, framför allt av industriella miljöer då. Vi jobbar med massa och papper, tillverkningsindustrin och även energisidan en hel del.
Och på senare tid, självklart, då har vi bygg- och anläggningssidan. Tack vare Erik har vi börjat lära oss om den branschen, och vi ser hur vi skulle kunna ta med oss det vi har lärt oss från andra branscher in i bygg- och anläggningssidan, och lära oss från bygg- och anläggningssidan och transformera till andra branscher då. Det här är bara lite kort om de samarbeten som vi har haft med byggföretagen. Här är det olika event som har organiserats av byggföretagen och byggmästareföreningen i Norrbotten då. Den forskning som vi bedriver inom AI, industriell AI då, det har en lång historia då, så det här är lite grann av vår timeline då, när vi startade någon gång på början på 90-talet då, och skapade förutsättningar eller jobba med AI-teknologi redan på den tiden. Och idag har vi skapat en teknisk plattform som vi använder i våra forskningsprojekt då, som kallas AI Factory då. Och den plattformen anpassar vi till olika problemområden och till olika branscher, och där bygg- och anläggningssidan är en av de anpassningarna av den här grundplattformen AI Factory. Vi brukar säga att om man tittar på industrin rent generellt och de utmaningar som industrin ser framför sig, så kan man sammanfatta dem med tre frågor. Och det här tror vi att det är rent generellt, oavsett om det är bygg- och anläggningssidan eller man pratar gruv eller flyg då. Och det handlar om att veta att man gör saker och ting rätt. Och kunna svara på frågan, gör vi rätt saker? Och sen är det självklart att kunna veta vad som är rätt eller fel i sammanhanget då. Och det här är, för att det här är rätt så enkla frågor, men kunna svara på dem där, och så kräver det rätt mycket databearbetning, rätt mycket information, rätt mycket ramverk som man behöver kunna ha tillgång till då. Och det är här vi ser AI kan bidra med väldiga fördelar då. Tittar vi lite generellt på vad som händer inom industrin runt omkring oss då, det är självklart, och det här är generellt, Industri 4.0 har nämnts och varit diskuteras rätt länge. Det är många företag som fortfarande försöker anpassa sin verksamhet till Industri 4.0, och där har det varit så att säga en fokus på sakernas internet. Man har pratat om internet of things, och det är självklart, det har varit en viktig grej för att kunna få det här uppkopplade industrin då. Men det som man inte riktigt beaktade där är det att det var människan i loopen då, och det har man försökt så att säga fokusera på i det som kallas Industri 5.0, som bygger på tre pelare då, där man sätter människan i fokus, men man också tar med hållbarhetsaspekterna och motståndskraft, resiliensaspekterna i det nya konceptet. Och det här är någonting som vi ser att kommer att vara relevant, och det kommer att påverka även bygg- och anläggningsbranschen då. Utöver det här så händer det en hel del saker, förutom det som alla pratar om, digitalisering av olika branscher, digitalisering av industrier, så sker det faktiskt någonting annat som är kopplat till det man kallar det här kvantumeran då, där kvantdatorerna börjar få mera fäste och de börjar vara mer tillgängliga då, och där får vi en betydligt större möjligheter att göra bearbetningar med hjälp av datorer då. Och det som kvantdatorerna medger då, som vi inte får riktigt med den gamla teknologin, de digitala teknologin, det är att kunna beskriva mer komplexa problem. Så vi kan skapa större modeller, vi kan göra bättre simuleringar. Och kan vi göra det, så får vi bättre nytta av AI och AIs möjligheter inom olika industrier då. Man kan titta också på lite olika teknologier. Så det här är ett underlag från McKinsey som någon gång under 4-5 år sedan tog fram
vilka teknologier som man ser kommer att vara dominerande inom de närmaste 10 åren inom industrin då. Och här ser man det finns en hel del fokus på robotik och det finns AR-VR-teknologin som man förutspådde på den tiden att det kommer att få fäste, men man ser även en hel del relaterat till automation och beslutsautomation då. Sen kan man säga att de här trenderna idag har fått en väldig fokus på AI och den AI-eran som är runt omkring och som man ser att AI kommer att ha bäring i princip på vilken industri som vi än tänker oss. Och en hel del av det som görs inom AI-delen tror vi har en relevans även inom bygg- och anläggningssidan då. Pratar man AI så är det bra att veta vad är det vi menar med AI då. Och om man tittar på vad kommissionen har beskrivit som artificiell intelligens och så hittar man den här beskrivningen som är längst ner på den här sidan då, och där säger man att AI handlar om att utveckla mjukvara som kan replikera mänskliga förmågor då. Och där säger man att det är inte bara mjukvara i sig utan även robotiken är en annan bransch inom AI-området då. Och där finns det förstås en hel del samspel då. Robotik och mjukvaruutveckling är tätt sammankopplade då. Tittar man lite djupare inom AI-området så ser vi också att det finns en hel del begrepp som nämns både i media och i litteratur då. Och det här är så att säga en del en axplocket ur de begrepp som man använder då inom AI-området. Men det som är viktigt att känna till och ha ta i beaktande, det är de olika kategorier av AI-system som vi brukar prata om då inom AI-området. Och den ena kategorin handlar om det vi kallar snäva AI, och det är AI-algoritmer eller mjukvaror som har en väldigt snäv arbetsuppgift. De är oftast utför en uppgift, men den gör det väldigt, väldigt bra då. Och det här ser vi väldigt mycket runt omkring oss. Här finns det väldigt mycket som ansiktsigenkänning, klassificeringar, ljud till text, text till ljud och så vidare då. Sen finns en annan kategori som vi kallar den skapande AI. Och skapande AI, till skillnad från den snäva AI som bygger på att analysera historiska data, så använder skapande AI kan användas för att skapa nya innehåll då. Och det är det som vi har sett runt omkring oss i alla fall sedan nästan 2 år sedan snart då med ChatGPT och ChatGPT liknande produkter då, där man skapar både bild, innehåll, ljud, konst med hjälp av mjukvara. Den tredje kategorin där som man pratar om inom AI området då, det är den generella AI. Generella AI är när AI får en egen uppfattning om sin existens, som kan utföra, kan tänka på egen hand, där människan är inte så att säga den komponent som kontrollerar beteendet hos AI-algoritmen, utan den kan lära sig, den kan vidga sina vyer. Och det här är viktigt att veta hur man i sin AI-satsning då, vad är det man vill skapa? Är det det snäva AI eller den generativa AI som man vill fokusera på? Och tittar vi utifrån modellutveckling och lite kort då, då brukar vi säga att det finns ett antal generella modeller som är upplärda, tränade på olika saker, de är specialiserade på olika saker, till exempel att känna igen text eller analysera text eller skapa text eller bild eller programkod helt enkelt då. Och det man vill göra då, det är uppe på de generella modellerna, bygga applikationsmodeller då, de som är specifika för vissa typer av tillämpningar.
Bara lite kort om den här generella AI, vilka förmågor som förknippas med det där. Det är något som kan användas för att läsa text. Man kan använda AI för att sammanfatta text utifrån stora dokumentinnehåll, ostrukturerade. Man kan få den att göra en sentimentanalys där man säger vilken känslan i texten, alltså läsa mellan raderna i text. Och där har vi inte varit har det inte varit möjligt att göra med den traditionella sökmotorer och sökalgoritmerna som vi har haft tillgång till då. Och det här är ett exempel på det där hur man kan använda det generativa AI för att ta fram helt enkelt en narrativ då, en text kring en person med lite olika touch då, en professionell så att säga beskrivning av mig som finns i den blåa boxen eller en mera rolig beskrivning av vem jag är som person då i den gröna boxen då. Och det här väldigt enkelt genom att bara ge via prompten säga till AI-motorn att beskriv Ramin som jobbar på LTU fast med i det här temat då. Man kan använda det för att generera kod och det är självklart det används en hel del. Vi använder det hos oss i forskningen också. Det här är en effektivitetsökning där när det handlar om att generera kod med hjälp av AI då. Man kan skapa foton, image och så vidare. Det har säkert de flesta testat med både OpenAI och andra plattformar som finns då. Det som har så att säga, nyligt kommit till då, det är förutom stillbilder att man har försökt ge sig in på att genom en textuell beskrivning få AI att generera rörliga bilder, alltså en film så att säga. Och det här är ett exempel där den här texten har matats in och det här är OpenAI Sora, det är en av deras senaste produkter. Och det här är resultatet från den genererade kortfilmen som bygger på att man har beskrivit att man vill se en bild på en man som är 60-årsåldern som tänker över livets mysterium då. Det finns förstås en hel del utmaningar med AI då, och en hel del av dem handlar om det här när vi pratar om att AI eller de här språkmodellerna kan hallucinera, de kan faktiskt smittas med olika innehåll och i och med det så påverkar det kvaliteten på det svar som vi får från modellerna då. Tittar vi på industriell AI då, och då handlar det om använda den här typen av AI-teknologi inom industriella sammanhang och då kan man fråga sig vad menar man med industriella sammanhang? Och här är några exempel på dem, alltifrån tillgångsförvaltning till automation, till drift och underhåll, till livscykelhantering, till logistik och kvalitetssäkring då. Och om man ser en väldig, så att säga, när vi pratar AI och industriell AI, det finns en väldig skillnad för att industriell AI brukar vi säga att är en smal del av AI-området som är specialiserat på att lösa industriella problem. Och de problemen brukar ha vissa kännetecken då. Både hur de är komponerade, hur komplexa de är, hur man kan ha etablerat ett regelverk. Och det här är en stor skillnad jämfört med den AI som vi pratar om på konsumentsidan då. Och det här är väldigt mycket när vi pratar om AI så handlar det om förstås, det är många som pratar om data, men det är väldigt mycket om modeller. Det är modeller som skapar värde för industrin då. Data är en förutsättning för att modellerna ska förstås skapa värde, men bara data skapar inget värde. Tittar vi på bygg- och anläggningssidan och det här är ett underlag från USA där man säger att man tror att det generativa AI kan utföra 20%
av arbete som görs inom bygg- och anläggningssidan då. Och det innebär inte att det blir 20% mer arbetslöshet, utan det blir förändrade arbetsuppgifter och det är annan kompetens som behöver tillföras i branschen. Tittar vi på ett annat exempel här, så kan vi se att på den vänstra sidan av den här bilden, den listar över industrier som man tror har potential att, eller där AI och generativ AI har potential. Och där hittar vi bygg- och anläggningssidan inom den markerade rutan då. Det här kan man tolka att det man ser förutspår idag är att AI kommer, och speciellt generativ AI har en hög potential inom bygg- och anläggningssidan då. Tittar vi lite konkret, vilka områden tänker man så när man säger att det här har potential, så är det, kan man säga att det finns, det här är några exempel på områden som idag är väldigt har fått väldigt fokus inom bygg- och anläggningssidan, och det här är inom automation av design och planering, och det här är egentligen en förstärkning till arkitekterna, en hjälp till att kunna ta fram arkitektunderlag då. Man pratar väldigt mycket om konstruktionseffektivitet, och här handlar väldigt mycket om reglering av systemen, både temperatur, det kan vara ström, det kan vara ventilation, så det är den typen av AI som man ser, eller de områden inom bygg- och anläggning man ser har stor potential för AI då. Hållbarhetsaspekterna inom bygg, säger man, här kan man få stor hjälp av AI. När det gäller säkerhet, och där kommer jag visa också ett exempel i projektet som vi har bedrivit här tillsammans med byggföretagen då. Men även att anpassa då anläggningen till den specifika behovet då. Om titta lite exempel från Sverige som jag tog här då, det finns de som även arkitektbyråer som där väldigt mycket arbete där av estetisk karaktär då, ser man att det finns relevans att kunna använda sig av AI-tillämpningar då. Det här är ett exempel på ett företag som har påbörjat sin resa inom AI-området då. Här är ett annat exempel där man använder AI för planering och av både yta men även av hela fastigheter då. Tittar vi på projektet som vi har bedrivit här med AI Factory Construction, det här när det startade så var det, vi definierade ett antal mål. Vi sa att vi ska använda oss både av robotik och även en algoritm, mjukvaruutveckling, för att underlätta arbetsledningsprocessen inom byggproduktion då. Ett av de fall som identifierades då, det är liksom, vad gör du med all ostrukturerad data? Hur ska vi kunna bearbeta alla de här dessa dokument och webbsidor och allt som man behöver känna till som platschef då, och vaska ur information på ett enklare sätt. Och här skapade vi det här konceptet med ChatCon då, som bygger på att man helt enkelt tränar upp en språkmodell, som den kallas då, med de specifika bygg- och anläggningsrelaterade innehåll inom tre kategorier. De legala innehållen, de miljörelaterade innehållen och de säkerhetsrelaterade. Och skapar ett gränssnitt där i likhet med ChatGPT då, där användaren kan, eller platschefen kan, ställa en fråga och få ett svar fast anpassat för det som är relevant för bygg- och anläggningssidan i Sverige då. Och det här är förstås, det finns en hel del utmaningar kring det här. Det är liksom, varför är det en forskning? Ja, men det finns en hel del saker som måste beaktas, bland annat
regelverk, säkerhetsaspekterna måste man kunna hantera. Det finns tillgänglighet till dokument. Vem äger IP på vilket innehåll? Finns det något IP överhuvudtaget? Etiska aspekter blir viktiga när man skapar den här typen av språkmodeller. Plus att svaret ska kunna ha källreferenser som man skulle kunna förklara varifrån man har dragit sina slutsatser då. Så här, det här är en del av de forskningsfrågor som vi har tagit fram inom projektet Chatcon då. Sen finns det förstås en hel del andra frågor som behöver adresseras då. En annan del av projektet handlade om användarrobotik för datainsamling och databearbetning då. Och även koppla insamlade data till en visualiseringsgranskning med AR och VR. Glasögon då. Så vad vi gjorde i det här projektet, det var ju att göra en end-to-end lösning då, där man samlar in data med hjälp av robotar, man analyserar med hjälp av algoritmen, man visualiserar med hjälp av spelteknologi helt enkelt då, på glasögon. Och det här är ett av de här exemplen som ni ser där vi gör en säkerhetsbesiktning av en byggställning helt enkelt. Och den gula sträckade linjen som ni ser här, det här är en del som skulle ha varit där som saknas då. Det här kan man rapportera till platschefen och så för att byta lämpliga åtgärder då. Arbetsprocessen kring det här, datainsamlingen har gjorts både med drönare, handhållna och robothund. Och resultatet har visualiserats på, som sagt, på AR och VR glasögon då. Tittar vi lite grann djupare på det här så finns det, förutom att vi gör en 3D-modell av det man har samlat på sig, så kopplar vi ett regelverk som beskriver den ingenjörs konsten kopplar till data, så att det här regelverket beskriver hur byggställningen borde ha designats och sett ut. Och så gör man en jämförelse mot den design och det man ser idag då. Det här är en annan del av AI Factory-projektet som handlar om kunna följa upp produktiviteten i anläggningen. Det här är en modell som också skapas genom att använda drönare av ett badhus. Och vad vi kan göra i det här steget är jämföra historiskt hur mycket man har byggt och hur man följer planen. En tredje användningsfall som vi har haft i det projektet är att säkerställa och skapa ett underlag kring armeringen. Så vi använder samma teknologi och försöker stämma av armeringsritningen gentemot den struktur som man har byggt. Sen kan vi också göra en avstämning hur armeringen och den armerade strukturen, hur mycket material man har använt, hur det ser ut när man har byggt det där, och jämföra det som mot ritningen då, för att säkerställa kvaliteten. Och jag ska avsluta och säga vad, när man tänker på att använda sig av industriell AI inom bygg- och anläggningssidan, så är det förstås en hel del handlar om teknologi och användningen av AI-teknologi inom de olika områden då. Men det är inte bara en teknologifråga. För att lyckas med sin AI-resa så finns det andra komponenter som måste finnas på plats. En av dem är affärsmodellerna. Vi måste skapa affärsmodeller som främjar utvecklingen av AI-lösningar.
Sen självklart behöver vi ha en styr och en kontroll, en regleringsmodell kring de här algoritmerna och som möjliggör att vi skapar det vi kallar trustworthy AI, att vi kan faktiskt lita på algoritmerna. Och så behövs det förstås en hel del kompetens. Vi behöver lära oss vad AI handlar om. Sen vill jag bara avsluta och säga att det här är förstås det som sker en hel del runt omkring oss inom bygg- och anläggningssidan kommer att handla om robotisering, att man kan öka automationen inom byggproduktionen, men även en hel del kring förvaltningssidan då. Och vi tror att den generativa AI kan ha en direkt effektivitetsökningsfördel om det används på rätt sätt inom bygg- och anläggningssidan. Men samtidigt så är det viktigt att veta på vilket sätt och vilket ändamål man använder AI då. När vi pratar om AI-lösningar så finns det en tro på att vi har idag full kontroll på allt som sker och hur AI utvecklas, men det finns också en farhåga att AI kan faktiskt missbrukas i olika sammanhang då. Och det har vi sett många exempel säkert på, som ni har hört på nyheterna också, att man kan faktiskt sprida falsk information då, att via den här typen av språkmodeller då. Och för att kunna komma runt det här så behöver vi regelverk, och inom EU så har vi just före Lucia lyckades vi få fram en AI-förordning som gäller för medlemsländerna, men vi tror att det skulle behövas en global AI-förordning som reglerar AI-utvecklingen inom alla länder och alla kontinenter. Med det vill jag säga tack för mig och tänkte lämna ordet tillbaka till dig, Erik. Så, tack Ramin. Väldigt bra och intressant. Nu är det här ett inspelat seminarium så vi kan inte ta några frågor, men vi kommer att komma på slutet lite grann tillbaka med hur vi går vidare med kontaktuppgifter och sådär. Men jag tänkte få avsluta som jag utlovade, börja med vår satsning då på Intelligent Construction. Och det har ju utmynnat ur det arbete vi har bedrivit tillsammans. Jag visar upp den här bilden igen, bakgrunden när jag presenterade tidigare med de utmaningar som vi står inför som bransch, men också de möjligheter som finns och det krav på ett förändrat arbetssätt. Och när vi då slog våra kloka huvuden ihop, som jag var inne på i början, med den industriella AI-delen, den industriellt och hållbart byggande, båda delarna separat var för sig, världsledande forskning får man inte glömma bort. När vi då kopplar till bygg- och anläggningsbranschen som jag representerar, och så kopplar vi in även de här nya satsningarna som sker här. Och det är både nya företag som kommer, men det är också gamla företag som ställer om. Så landar vi i ett initiativ som vi kallar Intelligent Construction. Jag tänkte få beskriva det tillsammans med dig, Ramin, lite kort på slutet. Så att nästa bild kan vi visa upp, där ska vi se. Jo, vi säger det att vi vill ju, missionen är att vara med och påskynda den gröna omvandlingen av byggbranschen och ta hjälp av AI och digitalisering och ny teknologi. Och visionen är att vi ska var med och bidra till ett mer hållbart och attraktivt samhälle genom systeminnovationer. För det handlar ju inte bara om digitalisering, utan det är ju en större del än så som måste förändras. Och när vi kopplar ihop de här delarna och börjar titta på de utmaningar vi har, så skulle man ju lätt kunna göra en lång lista på utmaningar. Men vi landade i ett antal här. Och nummer ett på vår lista är ju den här fossilfria byggbranschen. Ni vet ju att byggföretagen leder ju arbetet med färdplanen mot en fossilfri byggindustri. Men sen har man alla de här delarna som ni jobbar mycket med hos er och med andra branscher, med affärsmodeller och upphandling och systeminnovationer och digitala regelverk. Man kan ju säga att man ska digitalisera, men det är ju en mer komplex fråga än så. Du kan beskriva det lite grann, Ramin.
Ja, precis. Det är ju AI fordrar och digitalisering fordrar regelverk. Och det regelverk brukar man säga, utvecklingen av regelverk går i en annan takt jämfört med den tekniska utvecklingen. Och det här måste man harmonisera så att man får de nödvändiga regelverksförändringar som behövs för att möjliggöra implementeringen av nya framväxande teknologier. Man kan ju kort säga att vi som byggare är ju vana att vi lämnar efter oss en fysisk produkt och säger här är vägen eller här är bron eller här är huset. I framtiden kommer vi att göra det, men vi kommer också lämna ifrån oss en hel del annat också. Och det där kräver en del tankearbete. Sen ser vi ju här uppe hos oss nu, och inte bara i norra Sverige utan på andra sidan, hela den här frågan om tillståndsprocesser är ju något man behöver utveckla och jobba på ett annorlunda sätt med och innovera och ta fram lite nya sätt att göra det på. Och det finns ju goda exempel, Luleåmodellen för energi till exempel och andra saker. Men där ser vi ett område som behöver jobba mer med. Och sen har vi det vi kallar ILS, då, eller det som kallas ILS, där med de resurser vi har. Det är ju rätt mycket som ska göras. Finns de resurserna? Hur ska man hantera de frågorna? Och sen en fråga som jag brinner mycket för, som jag var inne på, det här med branschens utveckling av effektivitet. Och min starka tro är att om vi kan förändra vårt sätt att bli mer effektiva så kommer vi också att öka kvalitet. Det är inget motsatsförhållande, utan har vi koll på det vi gör och gör det på rätt sätt så går det både mer effektivt och med högre kvalitet och med mindre resurser förbrukade. Och sen lokalt upp hos oss har vi den här exceptionella parallella och lokala tillväxten. Vi har stora industrisatsningar i Skellefteå, samtidigt som det sker i Boden, samtidigt som det sker i Luleå, samtidigt i Kiruna och Gällivare. I den bästa världen hade vi kanske tagit en stad i taget, men det funkar inte på det sättet. Allt ska ju ske här och nu. Så det var de utmaningar vi såg som vi ska jobba med. Och när vi då tittar på det vi kan erbjuda där så finns det lite olika sätt att dela upp det, både på kort sikt och mellan och på lång sikt. Och när det gäller, ja, du kan väl beskriva de här lite grann, vad minst jag fylla på sen. Ja, precis. På kort sikt så är det självklart att det finns en hel del som behöver göras här och nu. Då. Där ser vi att det finns en hel del så att säga, tekniska lösningar som skulle kunna vara behjälpliga. Då. På mera mellan nivå då, så behövs det, liksom, då finns det en hel del så att säga, man behöver ta fram färdplaner och där är det väldigt viktigt både vad det gäller den gröna omställningen, hur vill vi, vilka aktiviteter, vilka stora drag behöver vi så att genomföra för att nå dit. Men det gäller även den tekniska sidan, att skapa färdplaner för sin AI-resa. Det är många som har inom digitalisering, men det är faktiskt AI är någonting som kräver en mer uppmärksamhet och fordrar ett mer systematiskt sätt att implementera för att lyckas med det då. Och den på lite längre sikt då, så tänker vi att branschen behöver en neutral plattform för att föra de långsiktiga samtalen då. Att man säger vad vill man göra tillsammans om 15-20 år framöver och vilka aktörer ser man och vill man samarbeta med då? För att det finns förstås en hel del tänkbara nya aktörer som kan vara relevanta inom bygg- och anläggningssidan som inte är de traditionella aktörerna då. Man kan väl säga också att alla företag kan ju jobba med sin egen utveckling och stora bolag som är rikstäckande, de kan ju ha stor påverkan om de mindre har lite mindre påverkan. Men ska vi få stora förändringar, liksom systeminnovationer och den typen av branschöverskridande utveckling till stånd, då kräver det ju att fler samarbetar i en större samling och inte bara de som ska utföra arbetet utan också då beställarna och de som vill få saker och ting gjorda. Och det är där vi ser ett stort värde att vi kan koppla ihop både befintlig industri, ny industri och våran bransch och på det sättet skapa en möjlighet till större förändring. Och ett konkret exempel, vi jobbar nu med Luleå Industripark. Ni känner kanske inte till allt det som händer, men vi har ju ett stålverk i Luleå. Vi har en hel del andra saker runt omkring det, ute på Svartön.
det som nu heter Luleå Industripark. Vi har en hamn, det är en pågående industri. Vi har Masugn, koksverk, Hybrit har byggt en testanläggning. Här ska det nu investeras 70 miljarder drygt. En massa olika satsningar som ska till. Det ska ske parallellt med pågående industriproduktion. Det ska också ske på Greenfield uppe till höger i bilden här, där Talga bland annat ska bygga en anodfabrik. Alltså ett område som är skogbevuxet eller har varit skogbevuxet där det inte finns någonting. Men allt det där ska ske nu inom en ganska nära framtid. Och här finns det ju rätt mycket utmaningar att jobba med. Så där jobbar Intelligent Construction tillsammans med Luleå Industriparksgrupp. Och det vi vill uppnå, om du byter bild Ramin, eller man kan säga så här om utmaningarna, det är både i projekteringsdelen och själva byggproduktionsdelen, men också i tillgångsförvaltningen. Det här ska ju sen vara en industri som håller i många år framåt. Men hur jobbar man i förberedelse med tillstånd och resurseffektivitet, digitalisering, AI? Hur jobbar vi under själva produktionen? Hur ska logistiken fungera? Om alla byggare kommer med varsin liksom pick-up och kör in vid 7 på morgon där, då kommer det vara kö från Luleå till Piteå. Det kommer ju inte att fungera, bara som ett exempel. Och att om jag löser ett problem hos mig, hur skapar jag, kanske jag skapar ett problem hos någon annan. Kan vi hitta ett sätt att göra att min lösning av problemet blir din också lösning på en annan typ av utmaning. Och sen som jag sa då med tillgångsförvaltning. Så där finns det en hel del att jobba med. Och det gör vi då tillsammans med Luleå Industripark. Och målet är ju att alla ska kunna genomföra sina satsningar på ett kostnadseffektivt och hållbart och resilient sätt, men också förutsägbart och inom de tidsramar som man ju vill ha. Det är viktigt för industrin att komma igång på de tider de vill, och allt där ska ju ske samtidigt. Sen är ju hållbarhetsperspektivet otroligt viktigt. Det ska ju ske med så litet lokalt och regionalt fotavtryck som möjligt i alla delar. Och från oss på byggföretagen och byggbranschens sida kan man säga att vi bygger ju den framtida industri de vill ha, men här har ju vi världens möjlighet att flytta fram våra positioner och lära oss att göra saker på ett annat sätt. Jag brukar säga att nu kommer det väldigt mycket besökare till norra Sverige för att titta på de olika satsningar som sker. Man åker till Northvolt, man åker till H2, till SSAB, alla möjliga. Målet för oss är att man ska ju komma till norra Sverige för att se hur bygg- och anläggningsbranschen bedriver arbetet på ett sådant sätt som gjorde det här möjligt. Vi ska vara världsledande i det vi håller på med. Vi jobbar tillsammans med Industriparken för att ta fram en industriell utvecklingsplan, och det vi säger med den är att får vi den till att bli bra så kan ju den användas på annat håll också. Strategin för att göra arbetet är ju att vi jobbar tillsammans då, att vi både var och en jobbar hårt för sig men också mycket tillsammans då. Vi tillför kunskaper från andra parter, det händer ju stora projekt på andra håll i världen och andra håll i Sverige också. Och vi ser också att man kan jobba i testbeds-modell där man kan ha piloter när det gäller teknologi och jobba med regulatory sandbox-förfarande, alltså regelverksförändringar eller tillämpningar, och att man gör det i ett geografiskt avgränsat område. Och här är ju väldigt tydligt en geografisk avgränsning. Det är ju innanför stängslet. Man kan säga, vill man göra förändringar och annat sätt att arbeta så kanske man ställer sig frågan, men hur påverkar det resten av norra Sverige, eller hur påverkar det hela Sverige? Och då kan man säga att men nu tittar vi bara på det här geografiskt avgränsade området. Det ger oss möjlighet att jobba annorlunda. Och blir det bra kan man göra det på annat håll. Och blir det inte bra, ja då var det i det området det inte blev bra. Så att det är tanken med det arbete vi bedriver med Luleå Industripark. Vi är ju då en workstream som de kallar. Och jag tänkte beskriva lite grann om det här testbeds-konceptet. Det finns olika definitioner, det här är Vinnova, så vi tittar ju på det som heter verklig miljö. Det här ska ju inte utmynna en forskningsrapport om 5 år, utan det här är ju här och nu att lösa de problem och knutar som finns och se till att vi får det på plats, det som behöver fås på plats då. Och här gäller det att man jobbar ihop, och då kan man säga att vi kopplar in med våran bransch, vi kopplar ihop med de här befintliga industrierna, de som ska etablera sig där ute, och det går ju att koppla ihop också med andra som är intressenter, Trafikverket som ju har plan, de har vägar in och ut, men också planer på Norrbotniabanan att det ska komma in den vägen och så vidare, och att man jobbar ihop då.
Och det här är ju mer en systembeskrivning för hur ett sånt här upplägg skulle kunna se ut. Du kan väl beskriva lite mer om det, Ramin? Ja, precis. Den testbäddkonceptet kan man bedriva på lite olika sätt. Och det här är ett förslag som vi har tagit fram inom Intelligent Construction där vi etablerat ett antal horisontella områden då, som med lite olika fokus, affärsmodeller, teknologi, process, regelverk och så vidare, som skär igenom de projekt som kan initieras och definieras inom testbädden då, på det sättet få synergier mellan projekten, men även få möjlighet att hantera de gemensamma frågorna som kan och utmaningar som kan dyka upp inom olika byggprojekt inom det här området då. Mm. Så med det tänkte vi säga tack för oss, men jag sa ju också att vi skulle återkoppla lite grann framtiden. Det är så att vi bedriver det här arbetet fullt och vi tar gärna emot synpunkter och tankar och idéer. Och är så att någon vill jobba tillsammans med oss eller har någonting man vill fråga, så får man gärna göra det. Mig hittar ni på Byggföretagens hemsida. Erik Raningen heter jag, som sagt, sitter uppe i Norrbotten i mitt område. Ramin, var hittar man dig någonstans? På Luleå Tekniska Universitet och e-postadressen ramin.karim@ltu.se. Mm. Och jag har erik.ranangen@byggföretagen.se. Och med det säger vi tack för att ni har lyssnat. Hoppas ni tyckte det var bra. Hör gärna av er om det är någonting. Tack så mycket. Tack så mycket.